I den här uppgiften så ska jag bestämma kosinus för dubbla vinkeln och sinus för dubbla vinkeln för en punkt då som finns på enhetscirkeln. Och den här punkten, den ligger i tredje kvadranten och x-koordinaten är minus 20 29-delar. Det är allt jag vet. Och då tittar jag på A-uppgiften, då ska jag bestämma kosinus för dubbla vinkeln och då tittar jag i formelsamlingen att kosinus för dubbla vinkeln är cos kvadrat v minus sin kvadrat v. Sedan så tänker jag mig i enhetscirkeln och då är det ju så här att cos för vinkeln, det är detsamma som x-koordinaten. Och eftersom att här så vet jag det att x-koordinaten är detsamma som minus 20 29-delar så vet jag det att kosinus för vinkeln här är lika med minus 20 29-delar. Så det använder jag mig av och då kan jag ju ta cos kvadrat v. Det är ju bara att kvadrera det här. Men problemet är ju med det här sinus. Så jag vill inte ha kvar sin kvadrat v. Utan jag använder mig av trigonometriska ettan som säger det att cos kvadrat v plus sin kvadrat v är lika med 1. Alltså måste sin kvadrat v vara lika med 1 minus cos kvadrat v. Så istället för sin kvadrat v så sätter jag in det här då. Så då skriver vi lika med och så sätter jag det här då inom hake för att visa det att det här är samband som jag använder mig av här. Så då får jag cos kvadrat v minus och så stoppar jag in hela det där och så blir det minus 1 minus minus. Det blir plus här cos kvadrat v. Så det här då är det samma som två stycken cos kvadrat v minus 1. Sådär. Lika med. Så det här är då 2. Och så sen cos v, det är ju det här. Så jag får parentes minus 20 29-delar i kvadrat minus 1. Det här är detsamma som 2. Det här minustecknet, eftersom det kvadreras, så blir den här kvadraten, den blir positiv. Och så sen får jag 20 i kvadrat, det är 400. Och 29 i kvadrat, det är 841. 841 minus 1. Sådär. Så här så får jag 2 multiplicerat med 400, det blir 800. Genom 841 minus 1. Och det här då 800 delat med 841 minus 1. Det är detsamma som 800 genom 841 minus 841 genom 841. Så här nämnaren blir 841 här. Och så sen är 800 minus 841. Det blir minus 41. Så det här är detsamma som minus 41 genom 841. På det där sättet. Så cos kvadrat v är det där. I B-uppgiften så ska jag bestämma vad sin kvadrat v är. Och då vet jag det att sin kvadrat v, eller vad sin 2v är. Och då vet jag att sin 2v är detsamma som 2 sin v cos v. Och återigen så vet jag ju cosinus v. Det är ju detsamma som det här. Det är ju minus 20 29-delar. Men frågan är, vad är sinus v? Sin v. Sådär. Och då använder jag mig av trigonometriska ettan som säger det att sin kvadrat v plus cos kvadrat v, det är lika med 1. Och det här betyder då att sin kvadrat v är lika med 1 minus cos kvadrat för v. Sådär. Så jag kan räkna ut vad sin kvadrat v är. Det är då 1
minus. Och så hade vi det här 20 29:e i kvadrat på det där sättet. Och då får jag det till 1 minus 400 genom 841 på det där sättet. Så det här är då 441 genom 841. Så sin kvadrat v är lika med 441 genom 841. Och det här kan jag ju ta roten ur. Så jag får följande då. Jag får det att sin v är lika med plus eller minus roten ur det här då. 441 genom 841. Så. Och nu så tittar jag i uppgiften och i boken så ser jag ju att den här punkten P som ligger på enhetscirkeln, det ligger nere i tredje kvadranten. Och det betyder att jag befinner mig under x-axeln. Och under x-axeln så har jag negativa värden på y-axeln. Och det är ju så att y, det är detsamma som sinus för vinkeln när jag är på enhetscirkeln. Så här får jag ju två stycken svar. Men eftersom att jag befinner mig i tredje kvadranten så är det positiva svaret orimligt. Så det stryker jag bort här. Så här så låter jag det negativa tecknet stå kvar så här. Så då har jag fått ett värde för sinus v här. Så då kan jag ju skriva nu mitt sin 2v är lika med två stycken sin v. Så 2 multiplicerat med minus roten ur 441 genom 841. Sådär. Sedan har jag cosinus v som är det här då. Som är minus. Då ska jag se, jag ska multiplicera minus 20 29:e. Sådär. Och det här kan jag då ta och beräkna. Och då får jag det till 840 genom 841. Sådär. Och det blir positivt eftersom det här, den här faktorn är negativ. Och den där faktorn är negativ och en negativ faktor, det blir en positiv produkt där.